Vi ska snart få se en film där läraren Åsa Helmersson undervisar några elever i klass 7 i ämnet svenska. Som lärare kan man ibland möta elever som behöver extra stöd med språket. Till exempel kan det vara nyanlända elever. Och i den här filmen så ska vi få se ett bra exempel på det. Eleverna i Åsas grupp har under en tid följt nyhetsrapporteringen om en 3-årig pojke som har haft svårigheter att få uppehållstillstånd här i Sverige. Men nu har det kommit ett nytt beslut gällande pojken som eleverna ska få läsa. Och beslutet det innebär att pojken får stanna i Sverige. Och Åsa vet att det kommer göra eleverna mycket glada. För att bibehålla deras intresse och engagemang så vill Åsa inte redan från början avslöja vad det nya beslutet innebär. Så därför döljer hon den avslöjande rubriken för eleverna. Åsa vill att eleverna själva ska få läsa texten och upptäcka att han får stanna. Hon förbereder eleverna genom att visa en bild från nyhetstexten som de ska läsa. Därefter delar Åsa ut texten och eleverna ögnar igenom den första spalten. Sen läser de tillsammans samma sak, detaljerat och noggrant stycke för stycke. Åsa vägleder eleverna till viktig nyckelinformation som eleverna identifierar och markerar. Under tiden som eleverna markerar så samtalar de också med Åsa om vad de olika delarna i meningarna betyder. Och när hela texten är färdigläst så förbereder Åsa eleverna på en gemensam omskrivning av texten. Det gör hon genom att den nyckelinformation som de markerat i texten nu skrivs om som stödord. Åsa skriver på tavlan och eleverna på sina papper. I filmen finns ett kort inslag som visar hur de gör. När stödorden är färdigskrivna, då börjar den gemensamma omskrivningen. Eleverna formulerar om meningar som återberättar den nya informationen som fanns i tidningsartikeln de precis läst. Och när de formulerar meningarna så använder de stödorden och även stöd av Åsa. Under den här aktiviteten så kan de passa på att till exempel jämföra teckenspråk och svenska samt diskutera betydelser. Sen klipper Åsa ut en mening från texten där hon vill att eleverna på ett lekfullt sätt ska få träna på svensk meningsbyggnad. Meningens byggstenar klipper de nu isär, blandar ihop och pusslar sedan ihop dem i rätt ordning igen. Även denna till synes spontana och lekfulla övning har Åsa noggrant förberett innan lektionen. Ja, nu ska vi få se vad som händer i Åsas klassrum. Nu ska vi ha en lektion i svenska med klass 7 med några elever som behöver lite extra stöd av olika anledningar. Det kan till exempel vara för att de är nyanlända till Sverige. Några har frågat mig om Reading to Learn passar till nyanlända elever och jag tycker absolut det passar utmärkt till dem. Idag ska vi läsa en text, en nyhet. Den här nyheten som vi ska läsa idag är väldigt spännande. Idag ska vi titta på en artikel från tidningen 8 sidors webbtidning varifrån jag har tagit den här texten. Den handlar om en pojke Tim som är 3 år gammal och som ska utvisas från Sverige till Nigeria. Och den här nyheten har vi följt sedan i höstas så hela gruppen har följt vad som händer med honom. Jag tänker att jag börjar först med att visa en bild och jag tror att då vet ni vad det handlar om. Ja, Tim. Ja, men det är ju samma som förut. Vi har redan lärt oss om det. Det här är ju aldrig något nytt. Jo, det här är något nytt. Det stämmer. Vi har läst och vi har följt det här. Men nu finns det ett definitivt beslut. Vad händer med honom? Ja, nu finns det ett beslut att han får stanna i Sverige och det blir ju en glad nyhet för eleverna. I artikeln så talar rubriken direkt om att han får stanna, men jag vill att eleverna själva ska läsa och upptäcka det.
Så därför har jag dolt rubriken den här gången. Jag brukar inte göra det, men idag har jag gjort det just därför att jag vill att de ska läsa sig till den upptäckten. Jag har varit lite småelak. Jag har dolt rubriken. Ja, allvarligt alltså. Ja, jag vill att den här rubriken, den talar om för oss direkt vad det handlar om. Men jag vill att ni ska läsa själva och upptäcka vad som har hänt. Jag börjar alltid med att förbereda eleverna på vad vi ska läsa idag. Och just idag så blir det en kort förberedelse. För jag tror att det räcker att jag visar bilden på pojken. Då vet de redan på en gång att det är den här pojken och de kommer undra hur det har gått. Och jag talar om att det finns ett beslut som vi ska läsa och se om han får stanna eller om han blir utvisad. Så det blir en väldigt kort förberedelse idag som fokuserar på vad vi ska jobba med, alltså vad texten handlar om. Vi ska läsa nu och ni ska få varsitt papper. Jag vill att ni läser tyst för er själva. Bara den här delen, bara detta. Kolla, Nigeria står det här. Tims mamma kommer från Nigeria. Vi jobbar med den här noggrant varje stycke för sig. Vi går igenom hela texten och då är det min uppgift att hela tiden vägleda eleverna in i texten. Reading to Learn har aldrig några kontrollfrågor som till exempel vad betyder det här ordet? För vem kan svara på det? Det är ju bara den eleven som redan vet vad det betyder. De andra sitter där som levande frågetecken. Istället vänder jag på frågan och jag talar om att vi får veta någonting. Och så frågar jag eleverna, kan ni se ordet som betyder någonting då? Man kan säga att man tvingar eleverna in i texten för att de ska identifiera och se ordet där. Jag vägleder hela tiden. Vem är det som säger någonting? Vad gör de? När? Hur? Vad? Och varför? Och det är min uppgift att leda eleverna att hitta och identifiera saker i texten. Nu ska vi ta oss in i den här texten och läsa alla orden noggrant. Och då ska ni använda de här. Okej. Åsa vägleder eleverna till att hitta viktig information i texten. Eleverna identifierar detta och markerar. Så hur gör Åsa då? Jo, först förbereder hon stycket genom att läsa det för eleverna på teckenspråk. Sen ger hon ledtrådar till nyckelinformation och ställer frågor till eleverna som identifierar orden. Åsa förklarar hur svenskan ibland använder flera ord där det på teckenspråk räcker med ett tecken för att uttrycka samma sak. Till exempel svenskans förra året, alltså 2 ord, men där teckenspråket bara använder ett tecken. Första stycket, det ger oss bakgrunden. Vad har hänt förra året? Och vad heter förra året på svenska? En till. Förra året, Sverige. Ja, just det, förra året. Det är 2 ord på svenska, förra året, och då markerar vi det. Vi markerar alltså nyckelfraser eller nyckelord. Det är alltid jag som bestämmer vad som ska markeras. Jag har förberett lektionen innan och jag vet precis vad jag ska ta upp. Och det hela beror på vad jag har som mål med den här lektionen, vad vi ska göra sen. Idag är tanken att vi ska gå igenom och markera och sen ska vi skriva och använda de här nyckelfraserna som stöd i vår gemensamma text. Jag markerar och eleverna markerar samma sak på sina papper. Skicka, utvisa, alltså skicka är bättre. Ja. Okej, till vad? Nigeria.
Då markerar vi det. Vad händer då? Det här tecknet, hur uttrycks det på svenska med ett ord? Varför? Där? Nej, det var något annat. Ja, men bra, du är så nära. VAR, FÖR, varför vi tecknar så. Men det här tecknet, ja men bokstavera det. Ja, just det. Det vill vi ha med. Nu bestämde de att de skulle skicka honom till Nigeria och där skulle släktingar ta hand om honom. Ja, men i det 5:e stycket så får vi veta vad då. Nu ska vi läsa. Första ordet här, men nu... Ja, bra. Det senaste vi fick veta var att de hade bestämt att han skulle utvisas till Nigeria och släktingar ska ta hand om honom. Men Åsa använder Reading to Learn-pedagogiken för att uppmärksamma eleverna på att det lilla korta ordet men är ett väldigt viktigt ord. Därför att det talar om att Migrationsverkets tidigare beslut nu har ändrats. Men, se upp nu. Nu ändras, bestämmer, ändras beslutet, ja till vad? Får stanna i Sverige, yes! Nöjd, ja bra, jag är nöjd. Nästa steg är gemensam skrivning. Originaltexten lägger vi åt sidan. Den får vi inte titta på för vi ska ju inte exakt kopiera den utan bara använda våra nyckelfraser som stöd och hjälp. Åsa skriver nyckelinformationen på tavlan, alltså nyckelord och nyckelfraser som de har markerat tidigare. Och eleverna skriver samma sak på sina papper. Gruppen turas nu tillsammans om att skriva och stötta varandra. En elev kommer fram till tavlan och skriver på dator eller för hand. Och den eleven är egentligen bara sekreterare. Det är inte den eleven som ska göra allt utan hon eller han fungerar som sekreterare och gruppen stöttar och de samarbetar. Självklart så finns jag ju med som stöd också. Och det är viktigt att den här gemensamma texten blir rätt, att det blir rätt svenska. Vi ska inte lura dem utan det ska bli rätt svenska men vi diskuterar oss fram till ordföljden och så vidare. Och jag stöttar mer eller mindre beroende på vad som behövs. Och vad hände? Vad gjorde? Vad hände? Stanna? Beslutade? Just det, bestämde. Vem bestämde? Bra, nästa. Sen vad? Stannade i Sverige. Ja, helt rätt. Men i fjol bestämde en domstol. Där brukar man använda det svenska ordet att. Vad? Jo, att. Att vad? Stanna i Sverige. Titta på tavlan. Vad står det där? SKULLE. Skulle. ULL. Lämna. L. Ja, ni vet. Stor bokstav. Det ska alltid vara stor bokstav, eller hur? Ja, visst, tala om det för henne. Vad sa du? Tack. Men vem lämnade Sverige? Vem skulle lämna Sverige? Var det Hala? Nej, Tim. Ja, Tim. Stor bokstav. T ska vara stort.
Är ni nöjda nu? Är du nöjd? Spara också. Du, spara. Titta nu här. Ni två har skrivit så här. Titta här. Åsa fokuserar här på hur eleverna tänker när det gäller ordföljd, eftersom ordföljden påverkar meningars betydelse. Svenskan och teckenspråket har ofta olika meningsbyggnad. Och Åsa vill att eleverna ska förstå att ordens placering i meningen påverkar betydelsen. Det är jätteviktigt att tänka på ordföljden. Förra året Tim bestämde att en domstol skulle lämna Sverige. Nej, Tim ska stå längre bort åt det hållet. Ja, vi måste flytta det, eller hur? Det gör ingenting, vi är bra ändå. Jag vill att ni, alltså i texten så står det egentligen inte att han hette Tim. Det kommer lite senare i texten. Pojken kallas Tim, står det. Ska vi direkt ändå använda Tim eller ska vi också skriva pojken? Nej, Tim. Okej, varsågod. Skriv det här. Reading to Learn börjar alltid med helheten. Först hela texten, sen stycket, mening och så ner till ord. Och nu är det sista momentet i det här arbetsområdet så ska vi jobba med bara en enda mening. Vi ska titta på varje ord och vad varje ord har för uppgift i meningen. Till exempel så talar ett ord om vem som gör något, nästa ord talar om vad gör, vad händer och så vidare. Var, när och så vidare. En mening bara ska vi titta på. Kommer ni ihåg vad Migrationsverket var för någonting? Minns ni det här? Just det är Migrationsverket. Ja, just det. När man kommer från andra länder till Sverige, till exempel som era familjer, då måste man besöka Migrationsverket och prata med dem om man får stanna, var man ska bo, om man kan få stöd och hjälp. Det är Migrationsverket som hjälper till med det. Okej. Först, vem? Migrationsverket, ja. Vad gör? Jo, säger. Det betyder att de har bestämt något. De talar om något. Och vad är det som finns? En risk. Risk, ja. Vem? Tim. Vad? Mår dåligt. Dåligt, ja. Var i Nigeria. Perfekt. Nu har jag gömt vissa ord. Och mitt syfte är att locka eleverna att bli engagerade och klura ut vilka ord som är gömda. Kommer ni ihåg vem? Migrationsverket. Migrationsverket, vad gör de? De säger. Bra, just det, precis. Det finns en risk. En risk att Tim får dåligt i Nigeria. Bra! Ni vet att vi alltid måste titta på vem som gör någonting. Det är viktigt att veta. Och här är det Migrationsverket och sen är det Tim. Då tittar vi på nästa. Vem? Migrationsverket. Vad gör de? Minns ni? Ja, säger. Att det... Säger vad? Jo, att det finns. Vad finns det för någonting? En risk, ja. Att vem? Tim. Först vem? Tim, ja. Vad får det dåligt i Nigeria? Bravo! Okej, så varje ord har en uppgift att tala om olika saker. Ja, men sluta. Prova. Vi provar. Ja, visst, Migrationsverket ser, att det finns en risk att Tim, vad får dåligt, var, ja visst, bravo!
Vi jobbar också med meningar på papper på motsvarande sätt. Och den här gången har jag valt samma mening. Och så klipper vi isär meningen. Första ordet representerar vem, och så klipper vi ut det, och så klipper vi isär hela meningen på det sättet. Och återigen är det väldigt noga med vem som gör vad, hur, var och så vidare. Sen blandar jag ihop lapparna och därefter vill jag att de ska återskapa meningen själva. Och det är ett väldigt bra sätt att diskutera språk, meningsbyggnad och ordföljd. Det är läsning och skrivning på detaljerad nivå, även om eleverna just i det här fallet så skriver de inte ännu. Men ändå så skapar de meningar utifrån de här lapparna med ord. Först, hur många meningar har vi här? Vänta lite. Just det, en. Bra. Och hur vet du att det bara är en mening? Det finns en punkt. Ja. Då klipper vi ut hela meningen. Så här. Här har vi en mening, en riktigt lång mening. Men faktum är att den här meningen har 3 delar, kan man säga. Första delen talar om vem, och det är Migrationsverket. Och vad gör de? Precis, de säger, så vi klipper ut de 2 orden. Migrationsverket säger. Det här är första delen av meningen. Migrationsverket säger. Och vad säger de? Jo, de säger det finns en risk. Bra, vi stannar där. Det finns en risk. Bra. Så det här är tredje delen. Första delen var Migrationsverket säger. Vad? Jo, andra att det finns en risk. För vad? Och tredje delen att Tim får det dåligt i Nigeria. Nu klipper vi ut Tim får det dåligt i Nigeria. Bra. Nej, det är helt rätt. Jag vill visa er att de här 2 orden behövs inte sägas i teckenspråk. Men i svenskan så behövs de. På teckenspråk tecknar vi så här. Migrationsverket sa vad. Ser ni på mitt ansikte nu? Mitt ansiktsuttryck. Det betyder att. Ser ni att här är pannan på mig? Migrationsverket sa att det finns en risk. Risk för vad? Mitt ansiktsuttryck säger att Tim mår dåligt i Nigeria. Bra. Nu, först. Du ligger ju långt före, du är redan klar. Vem? Precis. Vi ska klippa ut det. Migrationsverket. Först, Migrationsverket sa vad? Vilket ord behöver vi där? Att, ja. Det ordet har vi här. Risk. Att det finns en risk för vad? Att. Tim får det dåligt i Nigeria. Perfekt. Vänta. Nu måste jag träna lite här. Kolla så att ni har gjort likadant. Kolla. Först är det vem. Vem som säger vad. Bra. Jo, att det finns. Varsågoda. Nu får ni jobba tillsammans. Okej. Sen den. Tada! Bra! Härligt! Riktigt bra jobbat. Tack! Då ska ni ta rast nu.